Hallå, hallå! Det kan ju så här. Och tycker du att detta ser ut som någonting du vill ha i din värld? Då föreslår jag att du fortsätter kolla på den här videon. För det här är alltså en Piglin Bartering Farm som jag designat baserat på Gnemons tvåcelliga farm. Så detta är basically den fast med mycket fler celler och två stycken piglins i varje cell. Den genererar ganska mycket drops. Så har man till exempel en guldfarm så är det här ett väldigt bra sätt att spendera guldet på om man vill ha till exempel renewable gravel. Vi har renewable obsidian, vilket är ganska nice. Det finns även lite andra saker här man får, som ni ser. Plus då de här icke-stackbara grejerna. Som soul speed 3, fire resistance. Ja, ni ser ju själva. Vill ni ha den här så tänkte jag att vi skulle bygga den tillsammans nu på Lekani. Så kan ni se hur jag gör det i survival. Så, här har ni allt material vi behöver. Och jag tänker att vi börjar med kistutrymmet. För jag vill ha det här längs den här gången. Så är det nära till mitt X-mines och så vidare. Så, gör 14 stycken rader med kistor. 10, 11, 12, 13, 14. Och jag tänker även göra en rad ovanför. För att få lite mer utrymme. Och sen såklart fyller vi på med hoppers bakom. Så, nästa steg är att sätta ut is rakt på de här hopperna. Och lämna en här längst ut och gå istället en längre ut hit. För att täcka dem med 14 isblock. Det funkar såklart med vanlig is och blue ice också. Jag väljer Packed Ice för att det är billigare än Blue Ice och mera värmeresistent, alltså mot typ lampor och blazes än vad vanlig is är. Men sen ska vi bygga våra item sorters, vilket vi gör genom att sätta hoppers här hela vägen som kollar in i kistornas hoppers och sen en rad hoppers till som kollar någonstans som inte är in i en annan hopper. Så jag väljer att kolla mot isen. Man skulle också kunna kolla hitåt. Där vi kommer vara comparators. Och så bygger vi ut själva item sort redstonen. Vilket betyder 3 block så. Sen går ner ett block. Går ner ytterligare ett block där. Sätt ett block där. Och ta bort det där blocket. Och det här ska vi förlänga hela vägen. Men jag kommer förlänga det på ett speciellt sätt för att göra det lättare att bygga. Vilket är de två blocken och de här till att börja med. Det vill säga skippa det och det blocket så blir det lättare att sätta ut redstonen i början. Och den ska gå lika långt som item sorterarna. Den sista kistan här är för de icke-stackbara itemsen. Vilka inte kommer behöva en item sorter. Sen ska det vara repeaters längs den här raden på ett tick. Och redstone facklor på det nedre av det här dubbelhöga blocket här. Boom, boom. Då kan vi fylla ut de kvarvarande blocken också. Och comparators som kollar ut från hoppers. Och resten täcks av redstone dust. Och nästa grej är att fylla ut de items i item sorterna som vi vill sortera ut. Vilket är allt som en piglin kan droppa som också går att stäcka. Vilken ordning ni gör detta i, upp till er. Om man tänker då, här har vi till exempel gravel. Vad man brukar göra är att fylla ut de andra blocken med det liknande. Men det är egentligen en suboptimal väg att gå. För
Om den här overflowar då, vi får för mycket gravel som täcker upp här, så kommer de börja fyllas ut här och sen kommer den här försvinna. Ni har säkert varit med om det om ni har gjort på detta sättet tidigare. Så, ett bättre sätt att göra, det är att ta något random item. Vi kan till exempel ta trä och döpa om på ett sätt som ni aldrig kommer hitta igen. Så till exempel i det här fallet barter farm bobop. Så här, det kommer aldrig hända att jag tappar ett till sånt item i den här, vilket gör den väldigt foolproof liksom. Man kan till och med dö och hamna med hela sitt inventory här i och det kommer aldrig overflowa. Så fyller vi bara de här med de omdöpta itemsen. Sådär. Så en sista grej vi ska göra för att komplettera storagen är att sätta en dropper där. Alternativt, om ni vill ha ett overflow-system, sätt hoppers där och sätt den till is här. Och så sen kan vi ha en lava här borta. Men för mig just nu känner jag att det där kommer räcka gott och väl. Så, då går vi vidare till att bygga upp själva farmen. Och vi börjar med itemputtaren. Så sätt ett orörbart block här. Ett icke-piston-tryckbart block vill säga. Jag använder obsidian, du kan använda vad som helst. Bredvid den sätter du en ender chest. Jag tror även att detta funkar med en vanlig kista. Men jag gillar att använda ender chest för att de är distinkta. Vi kan sätta en till obsidian där. Gå ut två block. Så där och sätt en piston med en slime. Och så tar vi bort de två blocken. Sen ska du ha ett vanligt block där. Och ett vanligt block där. Ovanför här ska du ha en honey och en slime. Eller en slimy piston. Sticky piston heter det. Där. Och vidare ska du ha ett orörbart block där. Samt två orörbara block där. Och ett vanligt block uppe på den där. Och där har vi hela den. Sen fortsätter vi med ett block där. Och ytterligare två som vi gör till en fyrkant. Sätt ett block över där. Och sätt ett block över där. Så fyller vi ut detta med en repeater-klocka. Där alla är på 4 ticks. En redstone torch där. Och en redstone dust där. Sen tar vi en repeater till och sätter på 4 ticks. Och en redstone där. Så ni kan se lite vad det här kommer göra, eller hur? Så, då bygger vi itemshaftet som alla drops kommer komma ur. Och det gör vi genom att sätta två glas där och ett glas där. Detta kan såklart vara vilket block som helst, men det är kul att kunna se vad som händer. Och två glas sådär. Och här uppe sätter vi droppers, 4 stycken som kollar in i hålet. Och från varje dropper kommer vi bygga så här. En sten eller ett block och block sådär. Sen en comparator där och en repeater där. Ytterligare ett block där och där. Och ett block där samt ett sådär. Det där är ett temporärt block. Med redstone där, där, där och ett block sådär. Så det här kommer göra att när jag lägger i items här så spottas de ut tills det är tomt. Och det här gör vi då på varje hopper, så vi bara tar det där, roterar dit, roterar dit, roterar dit. Sådär. Och på den bortre av de här, där den här raden går upp, så måste vi direkta om den här redstonen på något sätt, så att inte den här facklan tänds av den här redstonen. Det kan man göra till exempel genom att sätta en repeater eller comparator sådär. Men jag tänker göra det genom att sätta ett targetblock där. Och om vi kollar hur det ser ut under till nu. Så ja, den där kommer inte vara där heller. Eller så här, det kommer ju vara ett block över.
Så, den kommer se ut sådär. Nej, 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 nej. Det där var väl onödigt. Men okej, så i alla fall. Nu funkar den här. Då är det dags att bygga där vi ska ha våra piglins. Så sätt ut 4 stycken solid blocks sådär. Och sätt en dropper in i varje dispenser, eller dropper. En hopper in i varje dropper och sen en hopper ovanför den. Så det får bli någon typ av spiral sådär, va. Och på varje hopper. Är detta snö? Oh my god, jag tror... Och på toppen av varje hopper sätter ni en carpet. Sen kan vi bygga upp med glas på sådär. Samt så. För här på ska det vara soul sand. Så i den axeln som kistorna är vända mot sätter ni 2 glas. Och på de andra 2 sätter ni 1 glas. Och på de 2 kvarvarande sätter ni soul sand. Sen ska det vara glas även, om man säger så, där och där. Sen i mitten här ett block med redstone. Och på toppen av varje soul sand sätter ni en trä pressure plate. Inte sten, för den här ska triggas av items. Sen ovanpå redstonen sätter ni ett block och en knapp. Och nästa steg är kanske det mest tidigaste, och det är att samla in 8 stycken piglins. Jag rekommenderar att vi bygger någon typ av väg hit som gör att de kan gå hit utan att trilla ner. Och sen skaffar du dig lite guldkläder och guldingots. Så, om det är långt att ta dem så kan det vara jobbigt att göra ett guldspår. Så om du bara inte har på dig någon guldutrustning så kan du faktiskt låta han springa hela vägen hit. Och först här lura honom med guld och försöka putta igenom innan han ställer någonting. Så, när du väl har fångat honom så vill du se till att han inte kan despawna. Och vad de flesta tutorials gör är att ge honom en name tag. Men det tycker jag är ganska svårt att få tag i. Det räcker egentligen att du ger honom någonting att ha på sig eller hålla i. Så ett bättre svärd är lite svårt för att han har redan guldsvärd. Men till exempel ett par skor. Om du slänger ett par skor där kommer han ta på sig dem och nu kan han inte despawna. Så nu är bara att göra om detta 7 gånger. När ni fångar 2 så märker ni att det går inte att sätta glas här. För att de står på en carpet. Så ett smidigt trick är att sätta ett glas bredvid och bara trycka in det. Så där. Då ska vi bara flytta in den sista av dem. Så, er farm borde se ut något sånt här just nu. Och det sista vi ska göra, det är att sätta redstone torches där och där. Och på dem våra droppers, inte riktade på det hållet såklart. Utan, kan vi få... det kanske är lättare att bara göra sådär. To be fair. De ska i alla fall vara riktade in mot pressure platen. Och sen kan vi täcka över detta. Sådär. Och sist ska vi dra någon typ av hopperkedja ut ur de här. Till en gemensam input här till exempel. Så om vi lägger in guld här. Och sen klickar på den här. Så börjar farmen. Men just nu, som ni ser, så landar alla drops bara här.
och aldrig puttas vidare. Så det sista vi vill göra är att binda den här klockan så att den bara är på när vi har guld i den där. Och det kan vi göra genom att sätta en sån där. Med en redstone där. Sen en där med en redstone fackla. En redstone där. Upp två steg med redstone fackla där. Och här uppe. Sätt en comparator och redstone. Så går den ner till klockan. Så det betyder att bara när vi har saker här i. Så går klockan. Och så fort de försvinner. Så slutar klockan. Den här saken betyder dock att den sista gången de handlar så kommer deras items bara landa här och despawna. Så om du vill ha full effektivitet, skit i den här relayen och så låter klockan hela tiden istället. Eller lägg på mer delay. Du kan ju dra en repeater delay ner till klockan om du vill det. Men jag kommer nog aldrig bry mig om att få exakt alla items från det här. Så jag är nöjd nu. Hoppas att den här videon hjälpte dig. Om du gjorde det så kan du prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!